Nej, men det är så väl att ni gott och skrev vi går aldrig huskat kär. Har det gått kontanter, vi var en öret, vi skall gås med kos. Vi skall gås, vi går aldrig på händer skol, har ni inte kals. Vi ska kläda kur sexuellt, att på någon gång en nåd vi gällar när vi inte kals att ha, vi ska ha. Nada det gulla, ja. Han var sjöp, sjöp var vunder vi är tre gånger, aga var på jorden. Men de tar minnes bjön och att kyrkan är inte minnes, himmel var pis minnes braska i dött, att pennare var. Aga kyrkan var en tar minnes bjön och de visar. Aga tar bjön av ena skoa. Agen de wijzer laas die weg daar weg koersa Melanie kleren van ze monden door de job was ze wat hij wist moeite ze mee ja heb je ze bid om minder spraas heb je ze bid pinvig die weer toch leid ja alleen me gaan kan je wel gewoon die gaan kan je brouw je abrema nekke stumme te weer die goede Oh, geu, labore, ahemata sjöle. Guire, job och agonat, där guina den årsguna hampuskva. Abbadet, där zaden den årsguna kvarn. Aga var, tambien var justkva, tambien var justkva. Sett ju var nog ade nöret. I vam Josephine, i vam han är preparat och guile special det han bende i öret. Kar i vam, när ni åker gå fyrs denna i, av eleket, av hast det och det är mongos, av det och laka bara guile och som jag kosa, av resort och brasa. Agar fissel trohat ka hamam tutko. A pa wanye da guska du hanos. Pa wanye da guska, pa wanye ba hargwele kwa. Hargwele re kwek, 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 kwek. A Josephine, a deo tapado gado, a deda zia tula nore gom. Ne weo ne haje vapen dro om att beparala. Benno penade gunna vanyan tred bara gwele kontra en kojo. A benno fin jobelage di rikvise ma mevar zoja rae. Mimmo skredo glujadan avalo. Gwishan vishgred glujadan avalo vise laka bara bern gwinis primodal vise laka bara bern plus. Agar är Dalvi det bra och revi som Milan är bra. Men Milan nu var det hot hos karaval. Det är det vi lägg mat på gud och nöre. Det är mat det vi har. Var det hot hos karaval. Asse jobb var döda med sig vile. Där hon var rinjal. Gann och sköll miliner och ännu. Agon drappan var det kvar. Pa wa dode mezi wile pe pa wa komosta son de mezi wile. Krik, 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 krik. Hoppala, Josephine gave da ju en teun dro. Me wa kid, oh, wa kid, wa ke ziwa, wa ke ziwa. Pa wa et, job va zoya, da glaski glujada na valo. Det är också skönt på bantu, det är på bantu klein och laka ner. Så jag kom också att skrapa det med en guinness, du har nöjt och du har gillet. Att bänna fin och kall i glusjärna valo. Med tre andra sig, nila ni var döda med sig gulla i att den har skallskytt. Jag är nog där, jag gulla nu vet dig. Kvick, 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 upp på lala. Josephine, amma, här var på en roa. Vakit, vakit.
Se pa wanunga gani avalo bodan drapan tri, dau da ville ni agundea. Zelle djonte bah gulu sim mille na vrau, oh, milanismo di estanani. Me benefinde o quello a schöl bekeen, a wa komosa da vandru dan drapan e se diu pederwish, a benefin, a niu gopad wa milani, milani, Ponos rime me de von den Trauben, ma. Melanie responde che. Melanie, ponos rime me de von den Trauben, ma. Me di vam, schel discura, no? Job, gravel da dat, che vada goste.